Vi på Svenska Missionsrådet vill tacka er alla för året som gått. Ett år som har inneburit en massa olika saker här på Svenska Missionsrådet. Vi har varit med och förmedlat stöd till ett 50-tal olika länder. Genom våra medlemsorganisationer har vi gett stöd till utvecklingsinsatser och humanitära insatser runt om i världen. Och vi har en ny hemsida med ett helt nytt lärcenter som vi tror kommer vara till jättestor hjälp för många. Så nu vill vi tacka er, alla våra medlemsorganisationer. Och vi vill tacka er andra organisationer som vi har samarbetat med i Sverige, i Norden och internationellt. Och ett speciellt tack till Sida och UD för ett gott samarbete. Tack också till er som följer oss på Facebook och Twitter. Och nu vill vi önska er alla en riktigt god jul och gott nytt år!